Thank you.
Ja, strömtorsk. Va? Nu är det strömtorsk. Nej då. Ja. Det är inte långt tillbaka förbi nu. Nej, det kommer här med i alla fall. Eller? Nej. Vet du om att det är värre den här backen med sand uppe då? Vad drygt! Det kan gå lite till. Finns ingen reserv på dem eller? Jo, en började lysa för länge sedan. Ja, ja lyser då. Vad sa du? Lysen. Nej, det går inte att slå av det tyvärr, bara halva hel. Får man ner i gropen då? Men jag står kvar såhär då. Nej. Vi kan sparka ner oss lite mer. Det kan man göra. Verkar så. Jag försöker köra upp in där ställen och vänta. Gör det funka? Yeah.